Hei, og velkommen til min pyverkerivideo år 2023-2024. Dette er det jeg har holdt på med, eller jeg har bare holdt på med en grej i år. Og resten har jeg sparat fra tidligere år. Men vi kan jo gå igjennom litt hva jeg har her. Så først og fremst så er det Thunder King XXL, eller ikke Thunder King XXL, bare Thunder Kings. Det är 3 gram i varje sån. Sen har jag en Airblast från Big Boom Pack. Sen har jag en 7 herrans massa miniraketer som ligger här i, som jag har sparat brutna pinnar. Sen en Thunder King XXL, och i den är det så mycket som 30 gram. En demon röd, och i den är det så mycket som 40 gram. Sen har jag 2 bombrör från Extreme, nästan 4 paket airbomb, så airbomb 8 pack, 72. Sen den tårtan jag köpte som jag ska ha som finaltårta, en broccolin på Svea. Och den har så mycket som 980 gram. Sen har vi en Raptor 30 mm kaliber. Och den innehåller så mycket som 327 gram, och det är 25 skott. Sen sist men inte minst en Valhall från Svea Fireworks också, som jag har sparat i några år. Och den innehåller så mycket som 738 gram och har totalt 76 skott från 20 till 25 och 30 mm kaliber. Ja, men det var i alla fall alla mina fyrverkerier för nyår 2023-2024. Jag får önska er ett gott nytt år. Tack för att ni tittade. Hej hej.